Välkommen till Lokstammarna i Falun. Nu ska vi kolla på lite tåg. Väldigt mycket tåg, menar jag. Och det här är då för persontrafiken. Jag fick rulla 90 km i timmen. Du ser det stora hjul. Ja. Stora hjul innebär att det går fort, men de är inte så vansinnigt starka. För att det tar väldigt långt för varje slag på cylindern då. Jag har cylindrarna som är burken som är här den svarta. Ja. Som då liksom ger kraften då genom ånga då till hjulen. Och den här då har tre hjulaxlar. Och det är Sen, ganska stort med de jag har sett. det är ganska stort. Och den Ja. här ägdes då av Gävle-Dala järnväg. Ja. Sen förstatligas det allting så det blev ju SJ och allting så småningom Statens järnvägar. Vill ni komma upp och titta så? Ja. Så här såg ju alla ånglok ut. Ungefär. Vi Man får. körde på vänster sida. Eldaren var på höger sida. Vi har kol i den här vagnen. Som vi då skickar in i pannan. Och eldar med. Och vad heter det sen då så har vi vatten då. Ovanför här då. Som man kokar upp då så att det blir ånga. De här synglasen här så ser man hur mycket vatten då som ska vara i. Och den får nog någonstans aldrig vara under den här piggen. Så att jag ropar på den där sidan då. Sen har du en eldare i mitten och så lokföraren här då. Du har ju 1000 olika spakar. Ja. Det här gasen. Det den ja, öppnar du och så skjuter in ånga då i cylindern helt enkelt. Du har ju en broms. Det är den här. Här nere. Den bromsar hela tåget. Ja, den bromsar hela tåget. Ja. Alltså alla vagnar som är bakom. Vi har ju vår lilla mikro här. Man måste kunna värma mat. Mycket enkelt. Aha, så det är bara värmeskåp alltså. Matlådan. Ja. Och för de som då inte hade matlåda, de kanske hade ägg med sig. Då tog de bara spaden. Skicka in den och glödga den lite grann. Så att den blev jättevarm. Sen stekte de ägg på själva spaget, spaden och käka. Häftigt. Mm. Ja. Det var ju, de var inte så noga på den tiden. Den är meningen som matlåd. Ja. Det är inte någon annan funktion från början. Nej. Nej, det är meningen. Den är också bra för att den här värmer upp oljan i kannan. Det är därför vi har oljekannan här. För att det blir varmt. Då kunde man ju åka rälsbuss också. Vi har då en rälsbuss från 1937 här, som är helt renoverad, fullt fungerande. Och det är vår lilla skapelse. Det är en Hilding Karlsson, väger drygt 6 ton. Och den är som sagt fullt renoverad, det är bara att ladda batterierna och sånt här. Den är i jättefint skick. Du har till exempel, om du ser stegen där så lade man upp packningen på taket på de här och surra fast. När man slår här runt. Jaha. Och de gick i 70, 80, 90 km i timmen. Men de var inte riktigt roliga att köra i den här farten. För de är bara tvåaxliga. Så de hoppar väldigt mycket i skarvar i kurvor och sådana saker. Men det fungerar. Och på järnvägen då så har vi alla våra vagnar som har stege. De har den här saken här nere. Så här ser andra stegen ut på allihopa. Och det är bara för att tala om för oss att det finns, kan finnas stark spänning, alltså kontaktledning. Om du kollar på till exempel oljevagnar när du, om du står och väntar på ett tåg. Alla sådana har den här. Och det är bara för att vi som jobbar med det här, bara vi ser den då tänker vi, ja just det, det kan finnas kontaktledning där uppe, dit upp går vi inte. Det är en Scania diesel, 6-cylindrig Scania diesel. Som de satt i någon gång på 50-60-talet här då. Just den här vagnen, den är utrustad även med toalett. Det var inte allihopa. Men den här vagnen körde vi ju då på bland annat på Malung. Och det är en 13-14 mil till Malung. Så att tog de bort två stora och så satte dit en toalett istället. Ja, jag har sett på en del äldre, då har de tagit bort toaletten. Det finns ytan kvar, men toaletten är borta. Ja,
precis. De körde ju inte så jättelånga sträckor vad jag har förstått. Utan den här gick ju på rätt riktning nog också har förstått. De här då skrotades ju ett stort antal, men man byggde också någonting banverksmaskiner. Det där som du ser där, det är också en före detta precis likadan buss som är ombyggd, som vi också ska gå och titta på lite snabbt. Mm. Som vi då använde ute på banan då för att ta bort träd som har ramlat ner, lägga ut slipers, vi har en Hiab-kran på den, vi har ett flak. Och den där har gått också på Inlandsbanan som snöplog. Om du ser på bilden här så ser du plogen och allting. Så här är den inte utrustad. Nej. Plog och siloplogar. Och då hade man då, satte man ju då hydraulik till de här då, så att man ska kunna ta ut plogarna och vika ut dem då för att knuffa undan snö. Ja. De satte då båda hytterna, de tog bort hela mitthytten, så att ena hytten där och andra hytten här. Och om man då tittar in så allting i den då, och den har ju som sagt en turbo på sin motor. Så den här är stark som 17. Kanske en femtedel av det som finns, eller en åttondel kanske, ja, bara. Ja. Det finns så mycket kvar att se alltså. Ja, verkligen. Vår äldsta vagn här, den har vi bakom det här, 1884. Det är före detta första klassvagn som gick då på Siljansbanan, som på den tiden gick upp till Rättvik bara. För att de hade ingen bro över till Mora. Så det är en jättefin vagn. Riktigt bra skick. Jag kollar lite grann tak och sånt och det är liksom helt tätt och så att på det sättet är det jättefin. Men det är en hel del utrust under Sverige. Vad skulle det här kosta att göra då? Jag har faktiskt ingen aning. Det beror ju helt på. Vi har ju ingen inredning överhuvudtaget. Man får göra allt från början alltså. Man får göra allting sånt från början då och svetsa med rör och göra. Att, man känner verkligen igen sig på järnvägen. Efter alla år. Om man ska inte ändra något som funkar? Nej, man ska ju inte det. Den här vagnen är ju, har ju bromsar. Det här är själva bromsarna. Det är de som hålls isär med 5 kilo tryck genom ett rör. Och så ser du slangen som går där som man sätter ihop med nästa vagn. Så att när du släpper ut luften då går de där till med 1 kilo. Och sen pumpar upp luft till 5 kilo igen och går de loss. Det här är ju jättefint. Så här såg ju vagnarna ut då på typ 40 timmar i den där hytten. Och det var ju första sättet, om man ska säga, för att komma in på järnvägen på den tiden. Då var man bromsade eller man snodde lok på, i lokstallet då. Och så lyssnar man bara på loket, hur den tutade. Och så om den tutade till exempel 2 gånger, jag kommer inte ihåg vilken ur det, men om den tutade 2 gånger och tut ut, ja då vill han att du ska man bromsa ner tåget. Man körde ju alltid samma sträckor på den tiden, som man visste ju när det var dags, när det var nedförsbackar, när det var uppförsbackar, det lärde man sig. Idag så kör vi hela Sverige, jag kör halva Norge också, så att det finns ingen möjlighet att lära sig alla backar överallt, det behövs ju inte idag. Så att, sen så byggdes den här om då när den fick riktiga bromsar, så då har vi bara parkeringsbromsen ute så här istället. Så det, och då använder man då när man parkerar bara på bangården, när man inte ska använda vagnen. Södra Dalarnas järnväg också körde de gränståg. Då, för att kunna se hur spåren och allting ser ut då, så byggde de alltså om en personvagn till den här vagnen då. Där de kunde åka då, de höga herrarna då, som ägde banan, chefer, ägare och så vidare. Och det här är en riktigt, riktigt fin vagn. Den byggdes om helt. De började då ha en stor salong här. Med skinnsoffor. Backar han och spelade det. Jag tror att jag kommer ihåg så heter det så då. När den här byggdes så var den faktiskt elektrisk. Du hade lamporna gick på batteri, men man kunde bara ladda den på stationerna. Och det fungerar inte bra, så att de byggde om den till gas efter ett tag. Så nu är det gasbelysning. De hade ju också då fönster uppe, troligtvis för att få in ljus. Ja, vad jag har förstått så beror det på det. Jag tror inte att det beror på någonting annat. Kan man bara
Ja, vi ska titta. Här har vi ju kontor. Med allting. Soffa. Kunde de sitta och jobba lite grann på dagarna. Hade de ringklocka här någonstans där om de behövde kypa det. Så fick komma de med ja, det de ville ha. De var ju ute i flera dagar så att de hade ju också sovvagn då. Den här delen är ju inte omlagd i sovvagnen utan man tar ju bara upp ryggstödet. Och så sover man uppe på det här då. Sen på morgonen då, när jag vaknar, så fanns det då rinnande vatten. Kunde tvätta sig lite grann. Tvålen är enligt uppgift från 60-talet så det är ingen som petar på den. Toalett naturligtvis. Det här var high-tech på den tiden. Oj. Rinnande vatten då som stängdes av då genom att man vred på den där då. Och den gick då upp till en vattentank som vi har här uppe. I taket här. Här bak höll ju då kyparna till. Det är ingen restaurangvagn utan de stannade på stationen och åt. De begärde då liksom långbord när de kom och så vidare. Men de kunde ju åtminstone då göra lite te, kaffe och sådana saker. Så att man kunde få sådana grejer i huvudet. Då har jag också den. Så att den är inte ute så ofta men vi försöker få ut den då och då. För att vi har lite problem med duvor här inne och de skitar ner. Alldeles bedrövligt mycket. Så det är... Men som sagt var det här alltså, det är en jättefin vagn. Jaha, ja. Och det är roligt verkligen att ha den här kvar och kunna visa upp den. Det ser helt annorlunda ut än vad vi har i Europa. Mm. Som du ser så sitter bladfjädrarna tvärs över. Istället för jäms med. Varför vet jag inte. De som berättar, man är ju frågvis av sig, de säger ju att i Amerika, där, oavsett om du vill köpa en bil i Amerika eller tåg eller vad det, då ska ju de gärna gunga lite grann när man kör så det ska vara mjukt faktiskt. Eller om det är ens gröna, om den kanske var grön eller var vanlig personvagn eller hur det var. Ommålad, nej. Jättemysig sak som jag också gärna skulle vilja starta över faktiskt. Heter den Jumbo eller har ni döpt den eller? Alltså på den tiden hade de ju namn på allihopa. Jag tror faktiskt att den kallades för Jumbo även då. Med omkranen har jag fått för mig i alla fall. Och sen så har det fått vara kvar då. Så att den här är ju riktigt gammal. Den är byggd år 1900. Den? Den ser inte så gammal ut. Nej. Den är som sagt var 1952 byggdes den undan med diesel och sånt. Den här var tvärtom. Så ser det ut inuti. Och som du ser det här spaken här i början då, det är ju körhandtaget både för gas och broms. Den, ja. Den har du på andra sidan också och de sitter ihop med varandra. Så att du kan gå emellan. Väldigt lätt att se liksom, om det är något trångt någonstans och sådär. Och den gick då i Rättvik. Där vi hade kalkverk på den tiden. Så att det är fyra stycken av våra lokomotorer som har rullat runt om i Dalarna och Gävleborg. Så i närheten av Falun skulle man kunna säga, för det är ju det. Och, jag tycker det är en bra sammanfattning av hur det såg ut på den tiden. Det sista som vi har här inne då, det är ju ett... du har ju sett den stora omloken där. Mm. Det finns ju en mindre variant att dra mindre och komma på. Och den här är sådan. Det här loket tar alltså ingen tänder, utan det är en bra allting. Men då har du kol. Bakom loket där, eller bakom hytten. Och vatten är framför hytten här i den här. Naturligtvis får man inte plats med lika mycket, men den är jättebra att köra med till exempel på Grycksbo med våra tre personvagnar. Så den klarar det galant. Det... Är det Grycksbo ni kör om ni kör på sommaren eller? Ja, 20 minuter upp dit.
Det är en bana som ingen annan använder. Den här började ju sitt liv som en dåtidens vagn som man hade på sommaren för att folk skulle kunna se ut. Den hade stora glasrutor överallt. Byggdes sen om då för att skulle kunna användas året om. Man hade bland annat byggt en pil. Den där dörren där uppe har en sån postvagn och lite grejer då. Den här vagnen är ju däremot ett dåligt skick. Och den är då trävagn på stålunderbyggnad. Enligt vad jag har fått berättat för mig då, så var det en person då som hade fått en arbetsplatsskada. Och som rehabilitering, att han skulle börja röra på sig, så började han renovera den här vagnen genom att ta bort då allt gammalt mörkret, trä och sådana grejer, ut med fönster, ut med inredning och allting då, börja reparera golv och allting. Och sen kom det problem för han blev frisk och fick börja jobba igen. Sen så liksom stannade ju hela den renoveringen av, om man säger. Jaha. Vi ska ju ha alla grejer. Alltså vi har ju haft museiverksamhet sedan 1974 fick vi de här grejerna. Mm. Utan att det har hänt någonting egentligen. Sen dess. Men det här är vad vi visar upp då. Officiellt då. Nu ska vi ju titta lite grann på det som inte är så officiellt då. Ja. Som är resten av barnen här. Som, ja, vi, de brukar ju ta med då. Framförallt när man beställer en vagn på det här sättet. Det är inte öppet. Tre stycken från här vagnar har vi. Eller fyra egentligen då, som vi sitter och kör med. Vanliga gamla SJ personvagnar. Egentligen inte så jättemycket. Vad ska man säga? Historiskt med dem. De är byggda i början av 40-talet. Det ser fortfarande ut som det är inuti också. Då. Fullt fungerande och bra på det sättet. Det är inte så ofta som det är nu för tid. Så. Det är alltså en sidosverkstad då med en remdrifthammare. Sina grejer då. Det var en slagg. Sånt som har blivit över. Som väl egentligen ska tas ut då, men har bara blivit sittande då. Och där nere ser du ju hur de ser ut innan man gör någonting med dem sen. Slaps eller någonting heter de. Jag ska ta fram dem sen. Mm. Så ser det ut typ. Och som man sen då kan göra olika saker med. Man smälter väl ner den och så häller man den i en, vad det där nu heter då. Som sagt, det här är ju långt utanför mina kunskapsgrejer. Mm. En annan privatbana då som heter BG, Bergslagarnas järnväg. Ja. Som byggde en bana från Göteborg till Falun. De fick ta över det här lokstallet. De kom till Falun och vi byggde det här lokstallet på Gävlesdala järnväg då. Så att vi var på samma ställe. Att, det var vår del och det här blev deras del. Vi har två stycken vändskivor. Det kan vara en skivan här från 1800. Jag får lära två på den. Det är Kristinehamns mekaniska verkstad 1898. Den här är ju en handjagare. Ja, jag tänkte säga det. Va? Så att den är handkraft för att snurra runt. Och det var ju det här som gjorde, avgjorde hur stora tändrar vi kunde ha på loken. Så att vi verkligen kunde få dem med. Den här är ju mindre och den där är större då. Den här nyare då, den är ju elektrisk. Jag ska veta hur det är. Men då, det hör till liksom lokstallet här. Så den, sen har vi då våra fyra nyare stall då. Som vi har här. Och här har vi ju då också omklädningsrum för oss. Här har vi då toalett i bästa 50-talsstil. Mm. Är det öppet? Om man bara... Ja, absolut. Jag ska fixa vatten. Ja, schysst. Här har vi faciliteterna. 50-talet. Det behövdes toaletter på den tiden också.
De är här alltså. Ja, de är pensionärer i intresse då, så att säga. Så att de tillhör inventarien. Jag går där. Okay. Den andra lilla gitanken då, som man kallade det sista omloket för sol. Ja. Den här är precis likadan. Och vi behöver bara byta lite tuber på den också, så den är fullt körbar. Helt komplett och allting. Det är hela tiden där med tuberna som är grejen liksom, som vi ska byta. Här ser du vårt första ellok. Det här loket är en av de sista HG-loken som faktiskt fortfarande fungerar. Det finns ett antal i Sverige, men jag tror inte du hittar tre stycken som är körbara idag.